Det här är skitbra. Du borde komma och filma en gång i veckan. Som man får något gjort. Det är det som är grejen. Så här har det ju varit i 2 år nu. Det är ju... Man bara, men vi städer lite då. Så tittar man så bara... Fan, den där var rolig. Den plockar man med sig från någon byggarbetsplats. Här är en gammal lira. Hoppas den är betalt. I just remember that there was this kid in Stockholm and we saw some footage and I was just like, fuck, like, wow. It just felt really good. And his surname was Huhta and I was so excited if he would be Finnish, you know, if he could talk Finnish. Oh, I knew he was not Finnish, but just Vincent Huhta, like, sounds pretty fucking strong. I don't think he needs any hyping up or whatever, but it's really nice to meet people like that that have, like, a very cool and special energy and they just really one with it, you know. He's so awesome to be around and super funny and I think he is like, you know how he is, how he's just like flows. I don't know his life at all, but I would somehow guess that his life would look a little bit like his skateboarding. You know, like blah. Was he a feeble though, neighbor? What? Was he a feeble though? Nej, den är så skräckinjagande den där. Första gången jag var här var jag väl kanske 11 eller 10. Och innan det, jag skatade inte någon street alls, mer eller mindre. Äh, Skarpnäck är bra. Kom hit och se det med egna ögon. Plåtbil är bäst. Den har pappa byggt. Alltså Vincent, som jag minns det så började han väl typ när han var 3 år gammal. Att han följde med när jag skatade och tyckte det var kul. Och jag har faktiskt ett klipp när just den dagen då han står upp för första gången. Har du det här? Ja, jag har det någonstans på någon hårddisk. Jag kan leta fram det. Ja. För det är ganska roligt. Ja. För han åker och så sjunger han bara så här. Jag sjunger någon slags sång liksom. Bara, på någon longboard som jag hade. Här finns ett när han var liten. Sitter och äter. Gröt. Han tittade om gröt en kort period, sen var det inte gott längre. Jag tycker det är roligt att han reser runt. Man kan liksom få en inblick i olika länder och olika kulturer och sådär. Och det är på något sätt samma med musik. Det är roligt att vi båda har det, fast på olika håll på något sätt. Det finns någon slags musikalitet som i honom som inte är liksom har med något instrument att göra, utan det är bara någonting som ständigt pågår. Det fan
ska man stå? Hur är man? Den bästa är ju typ... Ja, oh, nej. It's a bit hard at times to have a special child with special needs on the team. You have to take care of him a bit more than other skaters on the team, but we make it work. It's gonna be alright. It's gonna be fine. We're gonna find. Can be tiring at times, but it's fine. Yeah, VG. You got this. Just a nice little pat on the back with this special child. Works wonders. Morning for Danny. Vi vill ha en till. Fan, det där ser guld. Ja, det är kul. Det är kul. Didn't do nothing. Fan vad fint. När man har åkt på lite resor så märker man det. Liksom man måste ju kunna visa. Eller typ när Gustav och Tyler var här. Då var det liksom, det var ju de som drog runt oss. Vi visste ju inte vart vi ville. Men här är ju ja, källar, jag gillar sådana där källargångar. Det är kul att se vad alla andra inte vill ha i sina hem. Den är ju klassisk. Vad fan är den heter? Den heter, nej det står inte på den här. Lönar sig aldrig att klippa naglarna alltså. Ja, det är bara tumnaglar när jag klipper, resten biter jag av. Men inte som den så här stressad jävel, jag biter av dem så att jag slipper klippa dem. Jag har faktiskt börjat på en sån här spot-mapp, eller i mobilen. Som är ganska tragisk, men den är rolig. Jag tittar på den och så är det är bara sån här trästaket. Och annat skoj. Men jag borde faktiskt skriva en tricklista. Fritte brukar ju fråga, har ni spot? Och det har man ju inte. Men sån här i spotmappen, det är ju kul att gå runt och fota till. Men man fotar ju bara sånt man vill att andra ska skata också, som man aldrig skulle våga hålla upp på själv. Han har ju samma personlighet som skate-stil. Du vet, han är ju bara så jävla slapp. Man får vara lite spion liksom. Man får bara filma i smyg och sen se vad som händer typ. För det känns som att då är han som mest bekväm liksom. I Göteborg förra sommaren så hade vi varit på ett spot
Och sen skulle vi dra därifrån och sen hittade vi typ spontant sitter vi bara ett så här flat räcke liksom. Och han började typ göra bara 50 lite kul så på bara räcket och sen typ minns jag inte om det var typ jag som bara men fan du skulle ju kunna göra en sån typ pole jam på den grejen där nere liksom för alltså i slutet av den typ. Jag vet inte, det gick så jävla fort för honom att göra det också. Jag bara hör någon sån pjong. Den var helt perfekt. Men det var jävligt coolt och jag minns att jag blev nöjd med det och han blev så jävla peppad också. Han brukar inte bli så peppad på sitt eget foot. I was so hyped on this fucking the Vincent Marrepos and shit. This had been like a sort of military mission of getting the boards done and them not seeing nothing and not a fucking whiff of an idea that I have this. I'm so fucking excited. And that night I traveled with those fucking boards to the Stockholm and I hadn't slept at all. And then the movie is finished and I just come from the canvas like with the decks. And then the whole fucking pit just goes fucking mental like there was just this pure happiness in the air, like just like I didn't know if Vince wanted to like ever turn pro or have his name on anything, and then it was like really generally super happy. It just made me so happy, and then it's just like people like ah, and then I think because I didn't have my glasses, I couldn't really see. I thought that they would see me, so I just drew it on the board and just like remember it like flying like this, and I thought that people would be like you know like. Almost product toss style, like ready for it, and it just went really wrong, you know. And then there's fucking blood like everywhere. Och mitt och Samis track record när det kommer till att dela ut probrädor är ju inte direkt lysande. Vi hoppas att pro-livet blir bättre än presentationen i alla fall. Kolla. Skitbra. Sitter ju någorlunda rakt också. Eller? Så, nu drar vi och skejtar här.